En vandring runt vandrarhemmet i Borgvattnet. Då är vi uppe vid vandrarhemmet. Jag ska inte gå in här idag. Men jag tänkte jag ska känna av här. Jag har en tjej där borta som inte tyckte om att vara här, så hon vill inte gå in i huset. Hon var väldigt medial tydligen. Men jag känner faktiskt av rysningar här på utsida. Undrar det här inne då. Aj, aj, aj. Här var det kraftigt. Alltså, man skulle ha haft med sig sina pekare gått med. Usch. Undrar om det är något kraftfält här. Eller om det är huset som strålar ut sån energi. Ska nog boka ett rum där nere en natt och en natt här uppe. Man ändå är här. Kanske ska ta första natten här så man får det lugnare på det andra stället. Nere i Borgvattnets prästgård. Ja, kul att sätta det och känt av det.